Här kommer uppdateringen från 10 januari och idag blir det 0,18% ner och det stängde på 16,29. Så lite över gångzonen på 16,28. Ja, jag pratar lite om datum 8, men nu kommer det istället den 9. Så det var ju inte fy skam och i alla fall en dag felmarginaler. Så 9 där. Kan kolla in allt med oscillator här. Har ju inte vänt ner. Så vi får se om det finns mer kraft för uppgång. USA visar ju rött just nu då. Så vi får se vad som händer. Vi kan kika in en timme här för jag har skrivit ut. Vad skulle vi vända på uppåt nu då? Så har jag lite nya gångzoner här. De här zonerna som jag har lagt ut här då. Alltså det är ju inget som är 100 utan det är vad jag tror och har i min gångzonkunskap kan man säga att. Jag kan tänka mig att det kan bli någon typ av reaktion där, men det finns inget som är 100. Så ni kan ju pausa videon, så kan ni se här. Här är de nivåerna där. Men det som jag har koll på just nu då, om den ska vidare uppåt nu då, är ju 77 punkter upp ungefär. Det har vi ju sett förut och det har vi ju nämnt lite om 72, 77 ungefär. Då hamnar det på 16,51 där. Man visar USA rött idag lite nu. Frågan är om det blir rött för OMX30 imorgon då, så att vi faller inför datum 12. För att ge dig exempel, rött idag 1, 2, 3. Rött på fredag, grönt på måndag, datum 15. Kanske, kanske, kanske. 1, 2, 3, sidledes. Vad sa vi? 1, 2, 3, 4, sidledes upp. A, B, C, ner till. Får vi se vad som händer i den här zonen. Och köper jag bara att det går ner hit nu då? Nej, skulle det bli rött några dagar nu då och sen att det vänder upp och High Kinesh slår om då på dagupplösningen, då köper jag. För det är ju en chansning om att, ja, att exempel går ner nu och så bara, ja, det går ner, jag köper. Och så bara rullar på ner och vidare. Sitter man där med skägget i brevlådan som det heter. Investning lite här nu då. De har ju fått en grön där och grön där, men ser var rött nu då, för det gick ju rött. Men här är lite negativt, det har ju mer säljvolym då blir det. Så det får vi ha koll på. Något mer? Nej, vi skiter i. Här och tar istället SP500 nu då. Jag har tagit två tecken. Får vi se om det blir rött idag. Kikar vi in nu i 10 minuter här. Så blir det ju ett gap ner. Och frågan är om det kommer att täppas till. Och sen att det vänder på neråt en sväng nu då. Det kanske blir A, B, C nu då. Men kikar vi. 23 punkter ner. Och det är något som jag brukar nämna ibland. Ja, 2021 och 22, 23. Men i alla fall, därifrån och vänder upp nu då, så har vi ju 15 punkter cirka. Ja, 14 om en. Jag rundar alltid av. Så frågan är om det går upp dit och sen vänder ner, alltså täppa till det gapet och sen. Intressant.
Men så får vi tänka på också att USA, det är ju vart alla killar blir ju, har blivit köpvärda för uppgång. Och skulle det gå upp nu och tappa till och vända neråt och gå ut, alltså ut den här toppen, botten här nu då. Då har vi något trendskifte på gång i det korta. Inte att det hissar ner nu då, utan att det, ja, det kanske blir en rekyl. Eller en pullback som heter då. Yes. Ja, vi får se vad som händer med USA idag så. Men yes. Vi hörs imorgon istället så. Ha det så bra. Nice face.